Hej och välkomna till en liten film om hur funktionerna fungerar i nya Sportnik 2.0. Jag ska gå igenom bara grundläggande vad som är nytt i systemet. Och som ni ser här, om jag nu är admin, om ni är det på någon sida ni kommer in på, då får ni fram den här lilla raden. Där det står du har adminrättighet för denna gruppen, växla till adminläge. Och då kan jag gå över i adminläge och administrera sidan. Här finns också några snabblänkar då till ekonomi, medlemmar, ny sida, man bara ska göra en ny sida, nytt inlägg, det är alltså en nyhet eller blogginlägg eller någonting sådant, ny aktivitet, ja, kalenderaktivitet då. Och här uppe ser ni också en ny rad med länkar till olika Sportnik, till supporten, där man kan söka i den, man kan växla språk och man kan gå till mitt Sportnik. Här kommer att bli några funktioner till i den här listan längst upp inom kort. Även längst ner på sidan, nedanför sidfoten, så finns det mitt Sportnik att logga in och logga ut beroende på om man är in eller utloggad då. Sidfoten är också nytt att man kan bestämma helt själv hur den ska se ut i en, två eller tre kolumner. Nya startsidorna med funktioner kring nyheter som man kan kategorisera. Ser ni kategorierna i nyheterna? Widgets med olika funktioner på som man bygger upp den här sidan med. Jag går över i adminläge och då kommer vi till denna sidan, adminläge, som är adminstart. Det är den länken man klickar där, då kommer man tillbaka till denna sidan. Här visar man adminlänkar i menyn, står det, och det betyder denna meny. Här finns alla länkar till allt man behöver för att administrera systemet. Och supportnytt nedan. Här är lite nyheter från vår supportsida. Här är en länk till supportsidan, nummer till supporten eller mejla till supporten och lite info om hur ni gör när ni ska vända er till oss. Vi har kategoriserat länkarna utifrån de här kategorierna, medlemmar, allt som har med medlemmar och medlemsregister, medlemskapshantering, importera, lägga till, rekrytera medlemmar med mera ligger under medlemmar. Allt som har med kalender, här ligger länk till själva kalendern, man ska lägga till ny aktivitet, hantera lokrapporter, importera, exportera statistik. Kommunicera, där ligger allt som har med extern kommunikation, som att göra nya sidor, ny widget-sida som är den här bland annat startsidan, där man kan ha flera widget-sidor. Här ligger en länk till alla sidor, då får man upp en lista på alla sidor som finns i den här gruppen. Då ser det ut så här och då kan man redigera, gå till sidan där på länken och man kan redigera sidan där man kan ta bort sidan i strukturen. Inlägg och nyheter, det är alltså ja, detsamma för nyhet eller inlägg då. Nytt inlägg, alla inlägg och kategorier med en nyhet då, att man kan kategorisera sina nyheter och genom på det sättet visa dem på olika sätt och hämta upp från lag och med mera, med mera. Meddelanden, sms och e-mail, mediearkivet, gamla filarkivet, ladda upp fil, bibliotek, inställningar för bildgalleri, gästbok, kommentarsinställningar. Ekonomi och fakturor, allt kring avisera avgifter, reskontrahantering och allting kring det ligger under ekonomi och fakturor. Grundläggande inställningar och administration ligger här. Här är sidnamn och information om er sida. Layoutinställningar som man då är nytt i det nya systemet, hur man kan bygga en ny, göra sidfot, widgetytor, layouter för olika sidor. Och välja standardinställningar för vilket som ska startsida, sidfot med mera, med mera. Designinställningar, mycket mer inställningar kring färger och så man kan göra. Välja logo och banner, det är på den här sidan jag klickar upp den. Så man väljer hur det här fungerar med det nya sidhuvudet. Man klickar in till visa toppen, visa logotyp och visa gruppnamn. Så får se man det här nya sidhuvudet som jag kan komma tillbaka till. Ja, här ligger allting med inställningar, kontaktinformation är en viktig funktion som alla måste uppdatera, eller bör uppdatera eftersom det
till exempel visas automatiskt i sidfoten direkt, och även om man kan lägga det på som widget på sidan och sånt. Här ligger även då en länk till gamla Sportnik, man har kvar sin gamla sida ett tag till. Och viktigaste meny är kanske menyhanteringen som ligger här under, på de nya menyerna. Och vi rekommenderar då att man går över och kör bara toppmenyer. Ta bort vänstermenyn, får man en större yta för bilder, hantera man jobbar både administrativt och visa information på en större yta. Det är därför också vi har flyttat ut reklam och sponsorer utanför den här själva ytan då. Sidhuvudet, som ni ser här, så kan man göra, det blir en dynamisk sidhuvud som består av tre delar i det här fallet då. Det är toppbannern som är den blå bakgrunden plus den här texten, välkomna till Lindås Waves. Vi har logotypen som ser ut så här och lämpligtvis då en frilagd PNG eller EPS, PNG är det bästa. Lindås Waves officiella hemsida, det är namnet på sidan och det kommer fram automatiskt då. Så går vi tillbaka till startsidan så ser vi hur sidan ser ut så här. Om vi då väljer ett annat lag, då ligger lagen på detta viset i menyn. Det är en ny funktion som kallas flerkolumnsmenyer, där man kan ha upp till fem kolumner. Jag går in på ett annat lag, Lindås Waves herrar U20. Så ser man då när man kommer in på den sidan att namnet uppdateras och man ser att man är på den sidan. Man ser det även här uppe i hierarkin som är på, kan vara bra, speciellt om man är i flersektionsklubb så blir det en nivå till då. Och kunna hitta och se var man är någonstans. Och så här ser deras startsida ut då med en lagbild och lite funktioner kring hur egentligen en standardiserad sida med sådana här platshållar-widgets där man kan lägga, där lagen själva kan lägga in vissa funktioner då. Så att man får en standardiserat upplägg men de kan ändå få egen information. Och även i det standardiserade upplägget så kommer naturligtvis kalender, kommande aktiviteter, kontaktinformation och sånt. Det rör ju då den egna gruppen. Så det blir dynamiskt och kommer fram beroende på vilken grupp man är inne på. Så går jag till en annan grupp så ligger detta standard på samma sätt. Men med den informationen från den gruppen då. Och det är väl egentligen grunderna för nya Sportnik 2.0. Kommer separata filmer där vi går igenom hur man gör, hanterar menyn, hur man gör widget-sida, hur man använder layouter med mera, med mera. Tack så mycket. Hoppas ni hänger med och får nytta av det här. Tack.